hälsar er alla välkomna till Kvarnbyn. Nu på lördag ska vi berätta om vårt 53-åriga spelliv och dess anekdoter. Klockan 19.00. Du får inte berätta om när ni anställde mig. Nej. Nej, det vet vi. Det är hemligstämplat vem som råd för det. Okej. Okay. Ja. Det måste ju utredas. Det, ja. Det måste ju bli rätt. Ja, det har vi. Och så kan vi spela några låtar som ni förhoppningsvis större del känner igen. Välkomna. Klockan 19.00 till det är klart. Ingen föranmälan. Ingen föranmälan. Alla är välkomna. Vi är på Frörenseriet när vi är Oberon. Där hittar ni. Fina annonser har jag ute på affären. Det är ju jättefint här. Men det är klart, är det så att de börjar spritta i benen? För stora rems 80, 90, 100 sittande och sen är du kvar backar. Ja, ni får dansa då. Men här är det. Okej, okay. Ska vi berätta om Rimi och när släppen står stilla? Det ska vi inte berätta. Det går till historien. Kom och följas i historien. Välkommen.